Så där, då ska jag titta på Havx. Är ni intresserade av f av x och G av X så får ni titta på del 1 av den här uppgiften. Jag startade om inspelning för att inte råka göra fel och behöva skriva om eller göra om hela filmen. här. Då, då ska vi se. Havx. Jag ska hitta en skärning y-axel och jag ska hitta en symmetrilinje. Det jag gör då det är att jag snabbt ritar upp koordinataxlar y-värden där, x-värden där och så sätter jag ut mina nollställen. Jag har ett nollställe där. x lika med 3 och ett nollställe där vid x lika med minus 9. Om jag vill veta en punkt som befinner sig mellan två stycken andra punkter på x-axeln här. Då kan jag addera de här punkterna med varandra och dela med två. Så jag gör det. jag tar vi kan skriva här nere. 3 adderat med minus 9 genom 2. Det där är minus 6 genom 2 som är lika med minus 3. Så här har jag en punkt mitt emellan. Och Den här behöver ju inte ligga exakt mitt emellan. Det här är ju bara en skiss. Så x är lika med minus 3. Där har vi symmetriaxeln. Eller förlåt, symmetrilinjen x är lika med minus 3, sådär. Och Sen tittar jag på den här punkten på grafen som då är minus sex, minus sju. Den där punkten här. Minus sex, minus sju. Avståndet därifrån till dit är ju 3, Så på andra sidan på lika långt avstånd från symmetrilinjen finns det också en punkt. och Då råkar den finnas där vid 0 minus 7. Så där. Så y-värdet för skärningen med y-axeln är ju då y lika med minus 7. Så där. Och då har jag gjort h av x och då är det en punkt på grafen här. Då, då tittar vi. Här så har vi en vi kan ju byta färg här också. Jag har gjort det på alla andra. Vi tar den där klatschiga färgen. Så, så har vi x-axel där. y axeln där. Jag har en symmetrilinje vid x lika med fem. Den här saknar nollställen. Jag vet att den skär y-axeln när y är lika med 8. Så här så har vi då Y lika med 8, x-värdet är ju 1. Men jag skriver bara y-värdet här. Då ser jag att avståndet här till den där linjen den är 5. Så på lika långt avstånd på andra sidan, på höger sida av symmetrilinjen, har jag också en punkt som ligger på grafen där. Och om det avståndet är 5 och det avståndet är 5 så är ju x-koordinaten 10 och y-koordinaten är 8. Så där skriver jag 10,8. Sådär. Och då är jag klar med del 2 av den här uppgiften.